Men det är min äpple. Du geggar på mig. Mitt annars. Inte mindre då. Den är inte färdig. Du måste sätta i snören och grejer. Lia, ska du riva stallet? Det här är ju min bil. Den är min bil. Och det är så sill. Hon tar med mig. Här. Kom nu, sitt. Nu är vi som surt pass för svarten tittar. Nu är vi som surt för att svarten är där. Kolla på henne. Hon är skitsur. Jag vill säga. Vad rolig du är. Ja. Men det gör vi inte. Här står det.